Jag bor i Pelargonien, där det regnar plåpron i mellen. Jag är väktare i dalen där alla är välkomna, även Per. Jag hatar Pelargonien och ploppen som regnar från himmelen, och väktaren i dalen där som skyddar den där jäveln Per. Jag rider på min fågel, han heter faktiskt Roger, och han är fri, ja, han är fri från droger. Jag ska krossa Pelargonien, hugga ner ett träd, ta dess blast, in i en spruta, och Roger får tillbaka sin last. Jag sprider glädje, jag hatar glädje, och jävla Lalle med. Ja, du hatar Lalle, hon är ju dalens goda vän. Nu är jag här, jag ska krossa er. Du är inte välkommen hit. Jag har ett svärd av trä. Jag har också ett svärd, det är också av trä. Det kommer bli en duell på morgon. Det känns som att jag har gjort det här hela mitt jävla liv nu. Men jag tror att vi har hamnat i helvetet och att det här kommer pågå i all evighet. Helvetet? Hur fan kan jag ha hamnat där? Bara för att man har haft sex med en kambodjansk pojke 300 gånger av misstag. Ja, det kan nog vara därför du är här. Hur fan har du hamnat här då? Jag vet inte, jag gick i Pride-tåget en gång. Pride-tåget? Är du bög eller? Nej. Nej, då är det nog därför. Ja, nu går solen upp. Vi syns snart. Ja, nu kör vi igen då. Jag bor i Pelargonien.